Du ska få lära dig att stretcha bröstmusklerna nu. De flesta av oss arbetar med armarna framför kroppen och det där gör att bröstet förkortas lite grann, eller de musklerna, så att axeln åker fram. För att förhindra det så sätter du upp armen i vinkel. Kanske lite högre än vad axeln är. Kliv gärna fram med samma fot och lämna axeln lite bakom dig. Och vrid åt sidan så känner du att det sträcker på bröstet i framsidan av axeln.